Det är två produkter kvar här inne och det roligaste spar man som vanligt till sist. Så att det vi ska kika på nu, speciellt vid tunna linjer på näsan där det liksom generellt sitter mycket sämre. Som sagt, 5 produkter kommer vi inte att testa. Men jag och Vanna smiter iväg och tvättar av våra läppar. Alltså jag skulle aldrig i hela mitt liv få för mig att måla en eyeliner. Bam! Kolla, jag har runkmuskel. Vad säger jag för ändå? Nej. Men jag har typ aldrig sett den förut. Och nu när jag satt där, jag bara, jag har en runkmuskel. Är det den här? Är det den som rör sig? Eller var det typ en sena? Nej. Jag bara, det var ingen muskel alls. Hej guys och varmt välkomna till, inte första, inte andra, inte tredje, utan 4:e first impression på Kylie Cosmetics julkollektion. Yay! Med Vanna. Nu kommer ni bara, men gud vad du är avdriven av mig. Men jag vill bara en sista gång säga tack till Vanna som faktiskt köpte hela förra årets julkollektion till mig från Kylie Cosmetics. En av mina absoluta favoriter någonsin från Kylie Cosmetics kom från den kollektionen, och då är det bara så här extra kul att man har fått det från en nära vän. Jag kommer använda den idag. Den tillhör ju inte den här kollektionen, så att jag kommer inte göra det framför kameran. Men Kylie Cosmetics, med förra årets julkollektion kom ett perfecting powder. Så att det här är ett puder som du fixerar foundation, concealer, allt vad det heter med. Det här är facetune i en panna. Alltså den slätar ut, ja. När var du upptäckte den också? För det gjorde ju du inte då. Ja, när då var jag såhär, så var det ingen mer med det. Så gick det typ ett tag och så testade jag, och jag verkligen så kollade spegeln och jag bara, damn. Jag bara, what is this? Magic. Men som sagt, det har gått ett helt år sedan jag fick den kollektionen från Vanna. Vi är tillbaka med julkollektionen 2019, och det som är så nice tycker jag, det är att den här jacken har unnat sig själv sin första så här stora Kylie-kollektion. Tack för det här. Vi båda gick loss och köpte hela kollektionen var. Med tullavgift med tullavgift landade det på 4000 per person. Så att 8000. Ja, vi ska testa smink på 8000. Asnice. Ska vi lite snabbt bara gå igenom produkt för produkt. Eller vad som finns. Först ut har vi Santa Baby. Det här är ett borstkit med 4 stycken borstar. Alla ska vi testa idag. Jag måste säga att jag är jättetaggad på den här setting sprayen. Så ser den ut. Jag gillar att den var röd. Jag har matchat. Jag svär på allt, jag tänkte på dem. Tänker på allt. Vi har även, som alltså varje julkollektion, stjärnan i ögonpaletten. Det här året tycker jag, i alla fall när man tittar på den, de lyckades verkligen med en julpalett. Förra året, utseendemässigt, det är en av de finare paletterna jag har från Kylie. Men det var inget juligt med den alls. Man bara, look at this bitch. Den var Men det är såhär, du kan göra mycket. Jag kommer ju hålla mig åt något rött, tänker jag. Typ den, den. Ja, de två kommer jag garanterat använda. Jag tänker ju den för att matcha. Nice. Jag är inte den som kanske använder highgloss sådär jättemycket. Men alltså färgnyanserna, de är ju fina, de är jättefina. Och jag är så redo på att prova och få swatcha faktiskt. Nej, men alltså jättefina. En såhär rosé, rosa, guldig, en ren guld. En silver. Jag bara, vad är det? Den känns typ såhär nudig. Tänk pärlemo typ. Vad dyrt det lät. Pärlemo. Det är pärlemo. Ja. Vi har även, vi har en hel del läppprodukter, tro mig. Förutom 3 läppglans har vi ett miniset. Jag älskar Kylies minis, de är så nice om du ska ha mer läppstiftet iväg. Alltså liksom att de är så små. Så att 6 stycken minisar har vi där. Den här, face primer. Ja, den är jag också sugen på. Ja, jag har ju varken testat primer eller setting spray från Kylie Cosmetics förut. Så att, nej, men jag är astaggad på. Jag tycker den är rejäl tub också. Vet du vad jag tycker? Nej. Man ska inte vara ärlig. Jag tycker förpackningen är sprängfull. För att, nej, men hade den som setting sprayen haft samma röda nyans hela vägen, då hade den varit mycket snyggare. Nu att den fejdar av, den ser jätteblillig ut. Nej, men jag är jätteledsen, den ser skitblillig ut. Förlåt Kylie, bli inte sur. Call him. Ja, vi har
2 stycken cream lipsticks som kommer i förpackningar som du kan hänga i julgranen. Mina hänger redan i julgranen. De gör det, nice. Ett rött läppstift vet jag. Och sen en ny nude. Man kan inte ha för mycket nudes. Nej, gud, nej. Och förpackningarna är verkligen så här röd. Ja, men rödglittriga. Ja, det såg inte jag när hon la upp på sin story. Nej, de här är jag också avstaggad på. Alltså den här, det är 2 i 1. En blush och highlight. Exakt, som heter Santa's Wifey, eller Sex Santa, eller också Sex Santa. Alltså, look at this, jag vet inte om man kan se, men det är jättefint, alltså. Jag tror att highlighten kommer passa mig jättebra. Mig med. Jag vill göra det. Jag tror att det är min nyans alltså. De här, alltså denna produkt har jag från Kylie Cosmetics sedan tidigare. Där är såklart nya nyanser, men jag älskar denna produkt. Det här är hennes Shimmer Eye Glaze. Det är ögonskugga på burk, och man skulle väl kunna säga att det är en blandning mellan puder och... Tack bror. Den här vet jag att jag ska använda idag, jag är jätteredo. Det är helt sjukt. Vill du swatcha en gång? Vet ni vad? Vi går igenom, för det är så lite kvar. Sen tar vi dem närmare och swatchar lite, tycker jag. Nej, men den här, alltså jag är jätteredo. Den är fast fin alltså. Ett lip kit är ju ett måste i hennes kollektioner. Ja, jag blir såhär, du får alltid. Och den här färgen, alltså jag har ju aldrig varit såhär för jättestarka färger egentligen. Jag har ju också gillat nude, men alltså den här färgen. Alltså jättefin, och jag gillade, älskade förpackningen, eller liksom färgen. Den här heter, by the way, Naughty List. Sist ut har vi faktiskt, jättespännande, också någonting som jag aldrig har testat från Kylie. En eyeliner. Och i och med att den här julkollektionen är väldigt röd, Kylie har släppt en röd eyeliner. De jag har sett testat den, det blir jäkligt snyggt. Det jag märkt är att många upplever att den här, just hennes eyeliner, funkar inte så bra ovanpå puderögonskuggor. Just det, men vi såg det. Och jag tänker att jag som inte kan måla eyeliner, i och med att jag aldrig gör det, den här kommer inte funka bra ovanpå en ögonskugga. Jag lär inte testa den idag. Vet ni vad, kom närmare och så har vi lite swatch party. Okej, guys, vi kör loss. Jag tänker att vi kan ju börja med läppglanset här. Alltså den är ju fin. Men jag klarar inte av att ha läppglans. Nej, visst, det är asjobbigt. Fast den var jättefin. Den var jättefin. Nice. Alltså hade det inte varit för att det är min första kollektion, så hade jag nog, regifted it. Typ, eller regifted det inte för att det är, den var fin. Jag ska ha allt den här gången. Oj, förlåt. Ja, men alltså såhär, förlåt, allt eller inget. Ja. Jävlar. Det här är en av hennes mest sålda röda liquid lipsticks som hon har tagit fram i en krämformula. Alltså den är ju verkligen röd. Ja. Ska vi ta den röda som fanns i minikittet också? Yes. Ja, den var med kola röd liksom. Fast vilken fin färg då. Den var fin. Jag är astaggad på hennes eye glaze som jag nämnde. Den här, alltså den här. De är så här flakes typ. Nej, men alltså se. Det är mina highlights. Ser du? Nej. Nej, den är helt sjuk. Oh my god. Det sjuka är att den här röda har en något mer annorlunda formula, eller? Ja. Alltså nu när jag doppar fingret, de känns väldigt... den här är mycket krämigare. Den här är typ fastare. Ja, där ser man liksom. Jävlar, Nu tänker jag att jag ska vrida lite på Vannas arm. Och här kan vi swatcha lite ur ögonpaletten. Ska vi swatcha alla skimriga? För att jag tycker att swatcha matta ögonskuggor är astråkigt. Ja, vi kör skimriga. Okej, vi har... Secret Santa. Vilken av de två? Jag tänker att den och den påminner ish lite om varandra. Vilken tycker du vi ska swatcha? Holiday Season eller Hint of Naughty? Hint of Naughty. Ja. Alla där veckan. Den var jättefin. Vad fin. Åh, jävlar. Den var faktiskt jättefin. Den där gillade jag.
Sen tänker jag att Santas workshop och How Nice, både så här bronsiga, skimriga, metallic, så att vi håller oss till Santas workshop. Vet du vad, det är olika formula på dem. Jag tror att den här, jag vill bara jämföra dem. Den här glittrar liksom mer. Den här är mer skimmer, den här är mer glitter i. Men båda är jättefina. Kolla. Sen har vi Xmas Crush, den som är lite mer åt det lila hållet. Ja, den är också krämigare, eller? Ja, men såhär flakes. Eller, ah, flakes. Mm. Gud vad fina. Nej, det är helt sjukt. Vi har Secret Santa kvar. Jag kan inte avgöra, är den matt eller skimrig? Jag tror att den är, jag tror att den är secret, alltså secret skimrig. Jag tror att du kommer bli chockad. Ja. Och Mint to be ser jag ju ska skimra. Nej, jag tror att man kommer bli chockad av den där. För att den ser inte ut att vara all that, men... Nej, eller? Gud vad den här var klurig. Ja, jag vet inte riktigt. Det blir såhär, vad är den för något? Oh, den här var cool. Jag såg inte att du... Jag kollade det. Nej, vad nice. Den var jättefin. Den var ju typ gold. Ja, såhär guld, alltså... guldig. Nice. Ska vi börja sminka oss? Jag är så taggad. Nu kommer vi köra på en varsin palett här. Och jag tänker att i och med att vi är två stycken, det blir ganska orimligt om båda ska sitta och bara, nu tar jag den nyansen, nu tar jag den. Så att vi går bara loss, testar, leker med nyanserna. Och så kan man liksom få ge lite mer av ett helhetsintryck vad man tyckte sen. Och skulle vara så att du typ testar en matt nyans och du bara, den är så opigmenterad, det händer knappt någonting, lalala. Självklart kan man flika in och säga det liksom om man har någon stark åsikt om en skugga. Men att generellt sett, vi går bara loss. Vi har ju nya borstar, de här är jag astankad på. Yay! Santa baby. Den här stora kommer jag ju såklart använda till brush senare. Men de här tre. Ja. Jag ska försöka hålla mig till bara dem så att man verkligen får testa dem ordentligt. Jag har tjuvkänt på Vannas. De är så väldigt mjuka. Det är, känn här liksom också. Du blandar, väldigt viktigt. Nice, nej, jag gillar dem. Mm. Okej, först kommer jag gå in med, nej jag ska. Du bara, vi skulle egentligen. Ja, jag bara, vänta, hon är hemma här. Nej men gud, Vanna, det är ju en ögonprimer. Oj då. Oj. Det kommer fett mycket, jag blir så här, jag bara, nej vet du hur många gånger jag gjort det här? Men jag har inte så stora ögon. Men då gör man så här, då gör man så. För då suger den in igen. Nu är vi båda primade och jätteredo. Jag har inte, alltså jag tror att det på riktigt är över, alltså det är sagt ett och ett halvt år sedan. Om inte typ mer, sen jag gjorde en röd ögonsminkning. Så att jag är typ nervös. Jag blir nervös för allting. En fråga innan vi börjar. Hur är du? Nej, ska jag, vad säger du? Hur är du? För jag har inte riktigt bestämt mig hur jag vill göra det. Ibland, då gör jag hela ena ögat klart. Och sen gör jag liksom andra ögat. Men ibland så gör jag steg för steg. Alltså så här. Det är det, i och med att jag inte alltid har en glasklar plan så föredrar jag att köra båda samtidigt. Ja. Nej men för det är det jag också så här, egentligen. Men det är ibland som man kör båda samtidigt så bara, men det här var ju inte bra. Då har man helt plötsligt bara målat båda. Typ vad fan det. Nej men alltså jag är så redo nu. Vi börjar med... Vad börjar man med? Jag bara, vad tyst det blev. Jag är ju så koncentrerad när jag sminkar mig. Det är jätteofta när jag ska redigera en sminkvideo. Jag märker det att så fort jag börjar sminka mig så blir jag knäpptyst för att jag kan inte prata samtidigt. Men vem gör det? Liksom? Fast det roliga, nu gick det typ helt okej. Nu vet vad jag ska säga. Det är typ så här, det spontana småpratet. Det är alltså så här, det går inte. Men om jag vet vad jag ska säga så verkar det gå helt okej ändå. Ja, jag vet inte, jag fattar vad jag menar. Förstås, va? Men alltså nu går jag all in på... Nej men gud, det här är jätteläskigt. Varför? Men jag minns ju inte ens när jag sminkade mig med rätt sist. Nej, det... Den här var pigmenterad. Den här röda var nice. Sen har jag inte bländat ut den än, men så här, vid första anblick känns den jättetrevlig.
Gud, jag täcker ju hela mitt ansikte medan jag sminkar mig. Märker. Ja, det är inte så jätte... Nej, men jag märkte det nu, men vad fan... Optimalt. Du är ingen riktig youtuber. Verkligen. Jag har ju inte bländat än, så att innan folk börjar undra vad... Ja, ja, men jag bara, alltså, så här, jag har ju börjat, men jag är ju inte klar på långa vägar. Gud, vad spännande. Nej, men så alltså, det här känns så spännande, tycker jag. Jag tycker verkligen det. Jag är lite rädd om jag ska vara helt ärlig. Vad kör du? Jag har inte riktigt... Vad blev det liksom? Det blir lila. Nice. Eller, ja, jo. Hur är du? De gånger jag kör ögonsmink innan övrigt smink, jag älskar att gå väldigt långt ut för att sen städa upp det med foundation. Du vet, istället nej, för att hålla på vad för ja, jag fattar vad jag menar. Nej, jag försöker att minimera så mycket som möjligt. Ah, det är så? Ja. Så lite casual. That's a choice. Grejen är att jag är ju så jävla bra på att liksom, att det ska ramla neråt. Så att jag måste sätta upp så mycket där ändå. Så att jag är så här, what the... Ja, du nämnde bara inte tid. Innebärliga tan. Gud, jag har verkligen gått högt upp idag. Gud, vad spännande. Jag ska dock in med någonting mellan det röda och fransarna, tänker jag. Fransar? Ska du ha fransar? Jag bryr mig. Det är jag, okej. Okay. Om jag ska in med något lite ljusare... Japp. Nu säger jag namn bara för att, men alltså den här Peppermint Princess jag har, uff. Gillar vi den? Den gillar vi. Är den trevlig? Den är jättetrevlig. Fast alltså, varför vill inte du bländas lika mycket? God damn you. Vad menas? Ja, faktiskt, vad menas? Vad tycker du om paletten hittills? Alltså så här kvalitet och så? Nej, men jag tycker den är nice. Jag har typ ingenting har ramlat ner under. Nej, alltså, så här, alltså förlåt, men det är ju knappt någon fallout alls. Mm. Faktiskt. Sorry. Gud, jag tror att jag är redo ganska snart för Shimmer Eye Glaze. Jag tror jag ska slipa lite på brynen först. Okej, guys, jag är redo för min Shimmer Eye Glaze och de blir betydligt bäst med fingrarna faktiskt. Gud, jag har varit lite nervös nu. Mm. Alltså, kolla. Den är så sjuk. Oh. Den är så sjuk. Wow. Wow, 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 wow. Den här är helt sjuk. Så, nej, den här är helt sjuk. Oh my god. Alltså, jag uppskattar verkligen Kylie Cosmetics. Jag märker att många har en bild av att så här, men du gillar det bara för att det är Kylie, men det är så här, det är nice grejer. Sen tycker jag det är jättekul att det är Kylies grejer, alltså det kommer jag aldrig förneka. Mm. Men alltså den var helt sjuk. Hoppsan, Kerstin. Men har du lagt den med fingrarna, den? Ja! Nu bara försöker jag finslipa. Finlir. Ja, men det... Kom, vet du vad? Jag tror det är för att... För visst har du puder under? Ja. Jag tänker att jag och Vanna ska väl finlira lite till med våra ögon. Yes. Sen smiter vi och lägger en bas, foundation, concealer, sånt som inte finns med i den här kollektionen. Mm. Och sen syns vi igen och då är det dags för det är läppstift, det är blush, det är highlight. Vi har massa kvar att testa. Ja, gud ja. Nu är vi tillbaka, ögonen är klara, vi har lagt en bas, allt vad det heter. Jätteläge att testa hennes... Setting spray. Vad heter det? Setting spray. Det jag kan säga som jag nu testade bakom kameran i och med basen. Mm. Hennes primer. Alltså den skimrade verkligen. Ja, det är en skimrig setting spray och en skimrig primer. Och det lade vi båda märke till direkt vila på primern att japp, den skimrade. Men så här, den gjorde det den skulle. Vad gäller att släta ut, jag trodde den skulle vara... lite sämre, för att det här är ju inte en primer som fokuserar på att släta, det är liksom inte det primära med den, utan det är att den skimmer liksom. Mm. Men jag tycker att den slätade ut väldigt bra. Ja, jo, faktiskt. Nej, men det tycker jag. Och det är liksom det absolut viktigaste för mig
med en primer att den slätar ut. Så att det vill jag så här, vara noga med, att jag är ganska kritisk på den punkten, det tycker jag. Men ja. Okej, vad har vi här nästa nu då? Just det, setting spray. Okej guys, vi kör. Oh my, prata inte. Om du kör den till mamma, vad ska du ha kvar den? Det är bara jul en gång per år. Den doftar rätt gott. Ja, ah, visst luktar den jättegott. Fast den luktar typ man. Man? Jag tycker den luktar typ så här hudvård. Med doft av blommor. Va? Ja, ah, en hudvårdsserie som doftar blommor. Jag känner ingen. Jag sitter och gör miner åt dig. Du är liksom blända. Passa på när jag inte ser. Oj, vad ljust allt var här. Jaha, verkligen. Fast alltså, jag ser ju det här... Skimriga. Ja, alltså, du ska ju inte bli som en levande highlight. Oh, nej, fast inte... jag fattar. Fattar du vad? Alltså så här, ja. Du ser typ hälsosam ut. Ja. Natural glow. Alltså, sånt här, det har jag sagt förut, guys. Sånt här älskar jag. När man testar produkter man aldrig har testat förut och man bara... Det här var bra grejer. Ja. Det passade min hud typ, det gjorde det jag vill. Det, alltså så här, nice. Faktiskt, faktiskt. Vad roligt. Nu är jag väldigt taggad på, vad heter det? Jag vill nästan vänta med highlight och blush och swatcha lite läppstift först. Va? Jag känner att jag kan börja med, det fanns ju två sådana här cream lipsticks. Det röda swatchade vi på Vanna. Den nudiga testar jag jättegärna. Vad känner du att du vill testa? Utom den då. Alltså jag är faktiskt lite... Den vill jag prova. Vilken är det? Och det är Snowman. Det är den ljusaste nude. Ah. Eller hur? Vet du den? Så? Snowman Season. Season. Ah. Nice. Och jag kör så mycket som Coming to Town. Är vi redo? Mm. Let's do this. Jag tror att jag kommer se död ut med det här. Det gör det. Fast nej, den var jättefin. Fan, den var jättefin. Åh. Ah. Alltså jag älskar nude läppstift. Det är det bästa som finns. Den här var trevlig. Alldeles strax ska jag kolla. Gud vad glad jag blir, den var jättefin. Den var riktigt nice. Oh. Och den är väldigt lagom, den är inte för ljus men den är absolut... Åh, jag älskar nude läppstift, jag blir så glad av nudes. I live jättemycket. Ska vi torka bort det här och så ger vi oss på nya läppstift. Vanna ska på en mini igen och jag ska också på en mini. Mm. Jag blev aslycklig när jag såg att ett av alla sex liquid lipsticks faktiskt var en metallic. Den blir matt, men den är metallic. Jag vet att Vanna älskar inte den formulan, jag älskar den. Men allt blir roligare med olika åsikter. Alltså jag förstår att att alltid hålla med varandra om allt. Man bara, hur kul är det? Chokladigt. Vänta, vad heter din? Min heter så mycket som Kylie Claus. Min heter Santa's Real. Santa's Real. Okej, vi kör. Pengar. Definitely. Det här är en av hennes finaste metallics hon har släppt. Jag har ganska många ändå, tycker jag. Ja. Den här var... Åh, jag blir så glad! Så här ser dessa nyanser ut. Alltså som jag nämnde, en av Kylies finaste metallics. Ja, det var riktigt... Alltså, jo. den var lite mer rosa än vad jag såg. Vanna hade lite komplikationer vid applicering. Ja. Jag hade aldrig ens lagt märke till om inte du typ hade sagt något och bara, fan. Ja, men jag grejer att jag vill kolla på dig. Men då ser du, på den sidan i mungipan har lite technical difficulties. Jag blev alldeles såhär mindblown av metallic tag. Ska jag vara dramatisk? Det är ändå jag att vara det. Ja. Det är en av de finaste läppstiften jag har. Nej, alltså jag älskar den här. Jag tycker den är jättefin. Nu får vi se allt där. För den är såhär, den är lagom. Som nuden, jag testade den, är inte för mörk. Mm. Den är inte, alltså jag bara gillar den. Det här var jättefin. Okej, vi swipar bort det här. Och sen ska vi såklart testa fler läppstift. Yay!
Dags för mig att testa en sista mini och det blir så mycket som Team Santa. Vad ska du ge dig på? Ett glas! Nice. Vet du vad det heter? Nej. How. Du ljuger. Nej. Alltså med H-O-E. Nej, tyvärr. Det hade varit jättekul om det hette H-O-E. Ho, ho, ho. Den här var jättefin. Alltså... Jag kan ju säga så här. Vadå? Att den var jätteskön att applicera med den här. Den är liksom mjuk och skön. Kylie har asbra reviews på sina läppglans. Det, som ni vet, jag nämner alltid, speciellt i Kylie-videos, för det är alltid ett läppglans minst. Jag använder aldrig läppglans, jag har ingenting att jämföra med, så att jag går inte på erfarenhet. Men vad jag har förstått liksom på nätet, folk snackar, Kylie har en riktigt, riktigt tung läppglansform. Fast nice, de ser ju liksom blöta ut. Oh ja, de är fett bra. Nice. Ja, men, den där färgen passade dig fett bra. Vilken var det? Den var skitsnygg. Alltså vet du vad jag känner? Gud vad snygga läppstift i den här kollektionen. Ja, oj. Här spottar vi. Nej men alltså på riktigt, jag lever. Nej, ja, nej den där var asaktuell. Visst. Mm, mm. Den var riktigt grym. Jag och Vanna har bestämt oss för att vara fett broderliga. Vi kommer ta den för laget nu. Vanna ska testa det röda cream lipstick som kom. Och jag skriver på det matta röda, alltså lipkittet. Det här är Naughty List och det där är... Mary Jo. Alltså, lycka till att tvätta bort det här sen och inte vara... Vet du vad? Alltså läpppennor känner jag nästan att jag inte orkar testa. Kylie har en av de bästa läpppennorna. Oh my God. Nej, men de är liksom snuskigt krämiga. Alltså de går på så fint. Mm. Men ja. Nej men jag är alltså... Kul att måla fel på den här. Alltså då är det ju kört. Varför är jag typ nervös? Vem blir ens nervös av att måla ett rött läppstift? Gud, jag har inte ens målat i mina läppar helt och hållet, så jag bara vill inte ha färger och färger. Nej. Damn! Vet du vad dina läppar påminner om nu? Vadå? Vet du hon? Off with your head! Från Alice i underlandet. Drottningen! Dina läppar är verkligen såhär jätteformiga. Off with your head! Off with your head! Och jag menar, nu menar jag hon versionen som spelar med, som är med Harry Potter, den senaste Alice i Underlandet. Ja, ja, ja. Hennes off with you. Alltså... Gud, jag gillar den här röda. Jag har ju aldrig någonsin rätt på läpparna. Men alltså, jag hatar inte. Jag gör inte det. Jag gillade Mary Jo mycket mer dock. Jaha. Den var faktiskt jättefin, får säga. Jag började inte hålla för kameran. Nej, men jag har satt här. Nej, men de här var, nej, men de här var nice. Den där var så här rich. Ja. Men det här var ju verkligen, alltså det här är ju verkligen, det här är ju exakt samma röd som förpackningarna. Ska vi typ swipa bort det här innan det sätter sig som sten? Och sen ska vi testa blush och highlight, för guds skull. Ja. Efter mycket om och men har vi, ja, så gott det går, fått bort de röda läppstiften. Det kunde ha gått mycket värre, alltså det, ja, det här funkar. Jag är så taggad på att testa denna lilla... palettduo. Vi har så mycket som en blush och en highlight. Jag befarar att denna blush är så pass ljus att den inte kommer synas på mig. Dig tänker jag att den bara liksom... Jag tror att den passar mig. Men highlighten är jag redo för. Men ska vi börja med blushen båda två och så sparar vi liksom highlighten, stjärnan till sist. Självfall. Och det ingick ju en snedställd borste. Och den här tänker jag bli perfekt till blush faktiskt. Ja, kul. Är vi redo? Ja. Yes. Oj. Oh, yes. Ska vara. Jo, fast den var jättenice för mig. Jag blev lite så här lite Oj. Vanna, nu är jag jättebesviken för att jag gick på som satan just för jag var så säker på att ni inte skulle nice. Men jag menar den syns ju. Ja. Jag var helt hundra på att så här, den här kommer inte synas på mig. Nej men gud, den var jättefin. Nej, alltså jag blev jätteförvånad. Den var jättefin.
Vanna, känner du också att så här, gud vad mycket nice grejer i denna kollektion? Ja. Gud. Jag tycker verkligen det. Gud, den var verkligen pudern i hela veckan. Nej, den var jättefin. Mm. Alltså det är bara jag som kommer på en sån här sak mitt i videon. Vadå? En sekund, guys. Drama queen is here. Nej, jag är ju tillbaka min contour. Eller bakat, kattat. Det är liksom färdiga. Glöm inte att katta ditt är också. Nej, jag ska. Gud. Herregud, min Jesus. Vi är så taggade för att vi ska testa highlight nu och alltså... Den ser ju så fin ut. Får jag? Nej. Vänta! Oj, du gick verkligen på ordentligt. Du bara bam! Okej, är vi redo? Är vi redo? Ja. Här är min skapare. Och den, nej, nej. Den här är så fin. Alltså till den här blushen. Magic formula is magic. Det är det. De matchar jättefint till varandra. Mm. Nej, men ser ni hur jag skimmer? Vet du vad jag vill göra nu? Vänta, nu ska jag bara lägga så här grunden. Typ vad ska jag hitta på nu? Mm. Okej. Grunden är lagd. Nu vill jag ta en liten mindre highlightborste. Vi tar denna från Morphe. Alltså, är du redo? Oh my god, are you kidding me? Man bara, för jag är redo, guys. Okej, vänta bara en liten stund. Alltså, jag älskar highlight så mycket. Mm. Gud, vad tråkigt att sminka sig om highlight inte finns. Mm. Okej, jag är redo. Oh damn! Alltså, den här är så fin. Man behöver stopp ljus här inne. Han heter Ramirek Roti. Nej, men jag älskar... Nej. Det var nice. Den var aktuell. Nej. Okej, vi ska in med highlight under brynen och nästipparna också. Nästipparna är redan taget. Alltså, den här palettduon, sprängtrevlig. Ja. Blushen, asfin. Highlight, asfin. Dröm. Mm. Ja, faktiskt. Nej, jag är jättenöjd. Jag är jättenöjd med min sminkning. Mm-hmm. Det ska det vara, tycker jag. Som alltid när jag liksom testar smink, en video. Vi kommer ju gå bakom kameran, mascara på dig, lösfransar på mig. Och sen att vi avslutar med ett, vad sa du? Nej, förlåt. Ja, oh ja. Och sen att vi avslutar med valfritt läppstift som vi tror blir nice till den ögonsminkning man har gjort. Vi syns snart med andra ord. Så guys, vi är helt och hållet färdiga. Jag känner mig nöjd. Hur känner du dig? Jag är supernöjd. Nice. Mm. Det är det viktigaste trots allt, att man själv är nöjd. Ja. Jag känner att ska vi i vanlig ordning, precis som förra året, gå igenom vad tyckte vi var roligast i denna kollektion och vad tyckte vi var minst roligast. Du kan få börja med vad du tyckte var minst roligast. Efter att ha sugit på karamellen så måste... Fett svårt. Ja. Jag måste ändå säga high gloss. Endast av den anledningen också att jag använder inte det här. Jag får liksom panik över att det liksom blir... Oj, sorry. Ja, sorry. Så nördig. Det torkar liksom inte in av den anledningen. Det fastnar med hår och sånt. Jag får panik. Av den, jättefin, jättebehaglig. Mm. Men jag kommer inte... Oj. Ja, det är alltså, de är jag kommer fina. Inte använda det. Nej. Så att av den anledningen måste jag dissa den produkten. För att allt annat tror jag. Alltså, så här, gillar jag jättemycket. Jättefint. Så jag går ju i samma spår som Vanna. Alltså jag skulle aldrig i hela mitt liv få för mig att måla en eyeliner. Så att jag menar. Självklart är det här den produkt i kollektionen som jag känner minst liksom lycka över. Faktiskt. Ja, nej men Så att den hamnar väl på min så här... Jag ska prova den på julafton, tänkte jag. Gud vad vågat. Fast Vanna, du måste testa en gång innan. Ja, absolut. Men jag tänkte, jag har ju jätteröda naglar. Jag tänkte att på julafton så ska jag köra värsta röda veckan. Det här lipkitet kan du köra ju. Ja, alltså det röda lipkitet, den var jättefin. Eller Mary Jo cream. Den var också fin. Med läppen. Vilken produkt är du gladast över? Ja, jag måste ju säga dock hela det här. Alltså,
det här, gud vänta, jag använder inte så. Det här sättet, alltså. Här vi har nått batterierna. Okej, okay, det här sättet, men först och främst den här nyansen, som lilla jag på läpparna här. Och det är rosy cheeks. Ja, och för er som undrar vad jag avslutade denna look med, för mig blev det så mycket som Team Santa. Men det jag vill liksom highlighta, hypa i denna kollektion nu, det är först och främst denna duopalett. Highlighten, så jäkla snygg, alltså riktigt, riktigt snygg. Blushen, nej men alltså, jag älskar ju blushen typ lika mycket som... Ja, du vart ju verkligen överraskad. Ja. Jag kan säga så här, jag kan vara ärlig, jag hade nog valt mini-kittet med 6 mini-läppstift om inte hon hade valt det. Men jag håller mig till den och Kylies eye glaze. Det här är ju liksom en nyare produkt som, jag tror att första gången den kom var ju i sommarkollektionen i år. Visst fick jag den också från dig? Ja. So nice. Oj! Jag fick inte vara med dig, det var så, nej men, denna formula och hur de liksom, vad säger man, hur de... presterar på... Ah. Jag älskar de här. Okay. Och minikittet också. Ah, nej, det var ju en match då. Det var men sen gillade jag ansiktsprimern, jag gillade setting sprayen. Jag tycker, alltså faktiskt, jag tycker inte vi ska glömma. Den här paletten var riktigt nice. Ja, jag har funnit på att ha den här ögonlucken på nu. Eye Sweat You Me. Den som Ami toppade med. Nej, alltså det du har på ögonen nu och det känns väldigt du tycker jag. Väldigt du. Är vi klara? Jag tror det. För i år, nu är det liksom ett år till nästa Kylie-kollektionsvideo. Det är så roligt. Men vi får ju köpa birthday collection och då kan vi göra samma sak här. Ja, och summer collection. Alla kollektioner är kul. Alltså, vad leker vi? Vi ska allt. Ja. Tack så jättemycket för att ni har testat allt detta sminkmas. Awesome, nice. Vi syns supersnart igen med en ny video. Bye, bye guys!